Ja, hörni, det var ju lite krig här i Sverige förra veckan. Närmare bestämt eritreanskt krig på Järvafältet. Det var regimtrogna eritreaner som hade anordnat kulturfestivalen Festival Eritrea Scandinavia som slutade i ett krig med träpåkar, stenar, brinnande bilar och festivaltält när eritreaner som är emot den eritreanska regimen gick till attack. Men nu kanske ni tänker, vad har det här med Sverige att göra? Inget. Ännu en gång blir det tydligt att svenska politiker har importerat andra länders konflikter. Det är nästan som om man hade trott att det bara är att ta hit massor av människor med totalt annorlunda erfarenheter och kulturer och så blir de precis som oss. Eller ja, det är åtminstone vad politikerna har försökt få folket att tro under alla dessa år med massinvandring från tredje världen. Men verkligheten säger ju någonting helt annat, nämligen att om man tar hit Eritreas befolkning Ja, då får man ju såklart Eritreas konflikter på köpet. Konflikterna upphör inte existera bara för att eritreanerna befinner sig på svensk mark. Eller man kanske ville att eritreanska krig skulle utspela sig här, för lite historisk spänning i framtiden. Slaget om Eritrea på Järvafältet. Det är ju precis som den här stora islamistkrisen vi har nu med en massa terrorhot mot Sverige. Terrorhot som, enligt framstående terrorforskare, kan komma inifrån. Vilket är ganska uppenbart sett till den demografiska förändringen. Hade vi aldrig tagit hit en massa islamister, ja men då hade vi aldrig haft problemet och vi hade inte ens diskuterat islamism och islam så här i Sverige. Jag vet inte hur ni tänker men jag upplever det i alla fall som att alla bara pratar om de här stora problemen med att vi har importerat tredje världen och fått tredje världen. Men det är ingen som gör någonting åt det här. Det är som att man säger ja det är beklagligt eller ja fruktansvärt, så här får det inte vara i Sverige och det här är totalt orimligt. Ja det är totalt orimligt men då måste man ju också kunna ta det från att konstatera att någonting är orimligt till att faktiskt hantera situationen. Ja, politikerna som styr nu, regeringen, de måste ju börja agera. Se till att människor som aldrig haft i Sverige att göra inte längre får vara här, alltså utvisa dem. Vi måste ju någonstans kunna ta tag i det här. Det kommer ju bara eskalera annars. Och dessutom, vad gör de här eritreanerna ens i Sverige från första början? Är man regimtrogen eritrean? Ja, men då borde det inte vara några problem att bo i Eritrea, eller? Jag har i alla fall jättesvårt att förstå varför man skulle fly sitt eget hemland om man är regimtrogen. Men något av det allra viktigaste vi måste göra nu det är att göra Sverige oattraktivt för den här typen av lågkvalitativ invandring. Ja, alltså, vi vill inte ha mängder av migranter som kommer hit och tar med sig sina hemländers konflikter hit för att ha någon typ av krig här. Nej, vi måste kutta bidragen. För om vi ska vara helt ärliga hur många av dessa migranter, som inte har någon typ av anknytning till Sverige, skulle välja att stanna här framför att befinna sig i sina härliga hemländer om det inte vore så att de fick gratis pengar?